Hej hallå på er, som ni kanske har märkt den här veckan så kör vi en liten jubileumsutgåva av, av det redaktionella materialet kan man säga. Mm. Det Sveklockers fyller 25 år. Otroligt. Vilket är ganska sinnessjukt på sitt sätt. Ja, det är det faktiskt. 1999 var ju inte igår. Nej, jag var 8 barre då. Så att... Ja, precis, precis. Och med anledning av det har vi kört lite roliga tävlingar och jag körde min sista retroartikel också. Och på ämnet retro så tyckte jag att det vore kul att liksom avsluta den här veckan lite grann med att gå tillbaka till rötterna. För Sveklockers grundades ju lite på benen av att det handlade väldigt mycket om överklockning. Mm. Och det är ju många som gärna skämtar om det i formen. Åh, är ni Sveklockers eller? Ja, men det är ju så att överklockning har ju liksom, hur ska man säga... Det har blivit en mainstream-grej som används i marknadsföringsmaterial. Det är klart att det går att överklocka produkter fortfarande. Mm. Men liksom essensen hos överklockning har ju gått lite förlorad från just den här tiden när överklockning faktiskt... Det kanske tar ut när den betydde någonting, men det fanns faktiskt en ganska intressant vinkel på överklockning förr i tiden mot hur det är nu. Och därför så har jag under de senaste åren samlat på mig en del hårdvara som har legat hemma i mina lådor, för jag slänger aldrig någonting hemma. Jag är riktigt skrotnisse när det kommer sånt här. Men sen har jag också försökt köpa in saker från eBay för att replikera en dator som jag och en polare byggde typ 20, ja men år 2000 tror jag det var faktiskt. Och jag har typ lyckats hitta nästan alla de delarna mer eller mindre. Och det är det här moderkortet här borta. Och då har jag liksom verkligen försökt hitta det som var grejen då liksom. Mm. CPUn är en Duron 600, alltså 600 MHz, en kärna. Duron var ju då budgetserien, Athlon var toppserien och så har du Duron. Mm. Och det här var ju då på socket A-tiden, så det där är ganska gamla grejer. Och det roliga med de Duron-processorerna var ju dels att de var jäkligt billiga, men också att de gick att överklocka väldigt bra. Okej, var de mer överklockningsbara än Athlon eller var det bara... Nej, inte nödvändigtvis. Mm. Däremot var de betydligt billigare. Just det. Ja, och du kunde få ganska bra utväxling på de här lägre klockade modellerna. Säg 600 MHz som sitter här i. Det var inte omöjligt att man kom upp i 900 på ganska många exemplar. Så det, procentuellt är det en enorm ökning. Och man kan tänka sig hur mycket pengar man liksom sparar på att köpa en sån. Men för att överklocka de här processorerna så... Hur ska man säga... De tidiga exemplaren, de var upplåsta helt och hållet. Mm. Så man kunde elda multiplier på dem. Vilket gjorde det ganska lätt att överklocka. Athlon-moderkorten var lite känsligare för att överklocka med bussen. Liksom. Att du ökade bussen och så ökade ju klockfrekvensen eftersom multiplyern var statisk så att säga. Däremot så hade ju AMD då lämnat in en liten grej som gjorde att man kunde låsa upp de här processorerna. Det fanns som en liten brygga längst upp på processorn där det stod L1. Mm. Och den hade de då laserskurit av. Okay. Så man inte ihopkopplade. Men om man då kopplade ihop de små duttarna så låste man upp. Hur kopplade du ihop dem? Det fanns lite olika trick. Mm. Det klassiska är ju penntricket där du använder en vanlig blyertspenna. Där liksom grafiten i sig är elektriskt ledande. och det funkar. Sjukt nog är det så. Senare under generationerna så gjorde AMD ännu jobbigare för överklockare genom att göra hål mellan de här punkterna. Så man var tvungen att köra superlim för att höja upp och sen köra någon form av elektrisk... Det gick att göra det också, jag gjorde det. Och det var därför jag tyckte det skulle vara så kul att göra det med just den här CPUn. Att bara testa och överklocka lite grann. Och för att göra det så lyckades jag luska fram det här moderkortet också, vilket är ett Asus A7V. Och det här är en riktig klenod kan man säga. Mm. Och det som är intressant just med den här revisionen, det här hör också till historien, att vi sprang runt i olika datorbutiker i Stockholm och letade efter den första revisionen av det här moderkortet. För den hade nämligen de här små dip-switcharna här uppe. Just det. De saknades nämligen på de andra revisionerna. Jag vet inte om de fick påtryckningar från AMD eller någonting, för de här styr nämligen multipliern. Man kunde köpa de här dip-switcharna lösa från en typ Elfa eller någonting och sen ladda på dem själv. Okay. Och det var ingenting som jag var så skitsugen på. Senare revisionen, de tog bara bort switcharna. De tog bara bort switcharna och så var det någon IC-krets som saknades och någon resistor tror jag. Du kunde sätta tillbaka dem igen. Mm. Alla spåren fanns kvar liksom. Okay. Så kunde du använda det här igen. Så det var det som var så roligt. Så finns det en liten cheat sheet här då hur du ska
sätta dipswitcharna för att få en viss multiplier. Liksom. Och det var ganska pang på att bara dunka i och köra. Liksom. Så det var väldigt lätt överklockat. Liksom. Jag fick ta på 128 meg SD-RAM, min exakt samma modell faktiskt, som jag hade back in the days. Och den här Tysol-kylaren var väldigt populär på den tiden också. Just den är ju, du ser ju eftermarknads... Ja, den gjorde sitt jobb på den tiden helt enkelt. Ja. Det som är tråkigt... är att det här moderkortet är trasigt. Ja, jävlar. Alltså det här har legat på hyllan på kontoret ganska länge. Jag har bara försökt hitta rätt tillfälle att liksom göra någonting med det. Men ja, det blev inte så helt enkelt. Du satt och svor. Ja, det är jättetråkigt. Men så här, det är som 24 år gammal hårdvara. Att det finns, jag skulle gissa på att det är någon av kondensatorerna som har stuckit. Det är ingen som ger ett uppenbart tecken av att den har spruckit eller har svält. Eller så. Jag tror inte att det är det. Jag tror bara att de är... Den är gammal, helt enkelt. Den pulsar lite snabbt och sen stänger den av. Så måste jag stänga av nätaggregatet och sätta igång igen. Jag får liksom inte liv i den. Jag har prövat allt egentligen. Det är tråkigt, men det är så det är. Jag får försöka luska fram ett nytt socket A-monikort. Antingen ett likadant eller något modernare som jag kan stoppa in då. De senare monikorten kunde man ju överklocka multiplier med BIOS då. Precis som, just det. Men det är inte lika skärmigt om det inte är samma modell. Jag tycker att det vore så kul att göra det just med dip-switch-systemet. Ja. För det känns lite mer så här... Som man gör. True, ja, men, liksom. Ja, precis, lite mer true. Jag hade till och med grävt upp mitt gamla GeForce 2 MX från år 2000 också, som jag skulle stoppa in i ett AGP-grafikkort. Liksom. Det är synd. Till och med färgtemat matchar. Ja, det är ett ASUS-kort. Riktigt gräsligt runt. Det är riktigt gräsligt runt. Men jag tror att det här funkar. Men, jag blev fascinerad av att alltså, minneskretsarna är av Hyundai. Ja, precis. Och de var ändå... Det är roligt att Hyundai... Att de var så här framstående inom minneskretsen, specifik grafikkort faktiskt. Tid innan Hynix och Samsung. Ja, exakt. men det vore ju tråkigt om allt det här bara var till spillo och vi inte kunde göra någonting. Mm. Så som tur är, på grund av skrotnisse och att jag sparar saker, så grävde jag upp en gammal dator som min svärmor dumpade av hemma hos mig. För att jag skulle läsa ut lite gamla bilder från den. Mm. Och den var också lite så här, lite retro. Mm. Det är en Pentium 4, 2,66 GHz. Den är från 2003, den här datorn tror jag. Med någon form av VIA-monikort. Det här monikortet är ett mirakel att det ens existerar fortfarande. För alla kondensatorerna typ har poppat. Jag vet inte om man kan se det här. Men ja, de läcker. Jag var lite frågande när du släpper fram den där. För att jag bara, kommer det här ens att starta? Ja, det funkar. Det funkar riktigt bra. Så 512 DDR-minne. 400 MHz. Magiskt. Mm. Och ett GeForce FX 5600. Med en massiv kylare. Mm. Jag kan säga att jag gjort rent det här grafikkortet, för när vi fick in det här så var det bara en stor koka av damm i det. Mm. Det kan eventuellt låta väldigt roligt när vi startar upp det, för kullagren i den där fläkten är helt borkus. Men de blir bättre om man trycker till fläkten. Ja, exakt. Och sen hittade jag även en Maxstor hårddisk i min lilla, den låg i en låda. Det är min gamla 200 gigs Maxstor. Den är från 2005 så den är inte riktigt contemporary. Ah. Och så är det en Plextor CD-DVD-kombo. Känns också ganska lite retro. Sen hittade du väl den här XP-licensen? Ja, det här är ju fantastiskt. Jag hittade alltså en Windows XP-licens. Som är liksom... Börja täcka in så det ingen snor din nyckel. Tänk om någon skulle sno min nyckel, det vore hemskt. Den här var plomberad, jag hade inte ens öppnat den. Det är faktiskt så jag sparat, så jag valde att öppna den. Kanske var värd pengar, jag vet inte. Jag öppnade den och installerade den på det här systemet helt enkelt. Så jag tänkte att vi skulle starta upp det här systemet och se om vi kan överklocka det. Och så kan jag gå igenom varför det här inte är den bästa överklockaren i världshistorien. Nej, helt enkelt. Det finns lite... Alltså Pentium 4 i sig... är det inget fel på som en överklocka. Det finns liksom klockrekvensutrymme. Men sen beror det på vilken av modellerna man har. Så vi får se här om vi får igång det. Nu funkade det ju förra gången. Batteriet är ju 100% dött på det här monitoret också, ska sägas. Men jag tror att det borde funka. Ja, men det går. Och grafikkortet var ett... Om det låter det. Ja, hör ni? Låter bättre. Ja, så. Nu har det varit Nvidia... GeForce FX 5600. FX 5000-serien anses som en av de absolut största flopparna i Nvidias historia. Mm. Där de verkligen tappade fotfäste på grafikkortsmarknaden. Det var tuffa år för dem. Ja, ATI hade det desto bättre då. Oh, how the tables have turned. Ja, som FX 5600 var väl inte liksom... Det var väl en okej, lite billigare kort om man säger så. Men jag skulle nog säga att motsvarande
ATI-korten på den tiden var roligare. Just det, faktiskt. Det var ATI-Radeon då? Ja, precis. Innan det blev AMD-Radeon. Just det, ja. Jäklar. Precis. Ja, BIOS såg ju lite mer spartanskt ut på den tiden. Och speciellt då på det här moderkortet som kanske inte är det mest entusiastinriktade, även om de slår sig lite på bröstet över att de har vissa överklockningsfunktioner. De är inte så omfattande dock, kan jag säga. Det finns här under frequency and voltage. Men är det upplöst multiplier på den här? Nej. Ah, okej. Okay. Så det här vill liksom hamna lite i... det här blir lite problematiskt, kan man säga. Yeah. Det går ju att överklocka den här genom att öka frontside-bussen då på dem. Yeah. Problemet då med Pentium 4 är att det finns olika varianter av de processorerna. Dels finns det olika generationer. Det här är andra generationens Pentium 4 med Northwood-kärnan. Det är den som anses vara en av de bättre, om man säger så. Mm. Men sen finns det också olika modeller i avseende på vilken buss de kör ur kartong. Okay. Och beroende då på vilken buss de har så är ju multiplyern annorlunda för att nå den klockfrekvensen. Så det här är en 2,66. Och det är tyvärr också en sån som körs i 133 MHz-buss. Då har den en ganska låg multiplier på 20. Okay. Hade vi haft, säg, en som går i 100 MHz, då hade multiplyern behövt vara högre för att uppnå samma klockfrekvens. Därför får du bättre utväxling när du ökar bussen. Just det. Och det här var ett problem jag hade också, för jag hade en Pentium 3 733. Den hade också 133 MHz-buss. Och den utväxlingen var extremt dålig. Så den gick knappt att överklocka faktiskt. Sen bytte jag till en Pentium 3 700 MHz, 100 MHz-buss. Högre multiplier. Och den gick upp till 933 MHz, tror jag, till slut. Okay. Ja, så det var ganska bra. Jag tror att man bara ställde om bussen till 133, så fick du liksom... Det är en bra utveckling, för det var ganska stor prisskillnad på 933 MHz och 700 MHz på den tiden. Så svärmor har inte överklockat så mycket med det här? Nej. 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 Så, men vi kan göra så här, vi börjar med att hoppa in, så vi kommer in i operativsystemet först. Bara så att allting ser liksom... Fine ut. Så att det ser fine ut, precis. Mm. Vi kan få se Windows XP också, för det är ju... Man blir glad i själen. Man blir lite glad. Jag blev lite glad av installationsprogrammet till Windows XP i alla fall. Jag tyckte det såg väldigt retro ut. Färgerna är ju... Ser du, checksum error. Det är fantastiskt. Borde egentligen ha bytt det här batteriet. Men det brukar gå om man bara... Ja, skitsamt. Forcerar. Det går. Det löser sig. Det laddar upp sig lite grann av... Det är sånt vanligt CR20. Ja, det är ändå fint att de bibehåller den standarden, om man säger så. Ja, ja. Just det här, den här skärmen som kommer efter var ju standard på allting. Man kunde se liksom vilka enheter som var inkopplade. Mm. Det där är ju sånt som inte finns längre. Sedan man gick över till UEFI-gränssnitt igen. En fin splash screen. Ja, fint. Här kommer det. Uff, och man hör det rasslande från hårddisken också. Nu tänker den. Stör inte datorn. Nej, precis. Den tänker. Ja. Vänta lite, den tänker faktiskt. It's computing. Välkommen. Ooh. Här blir man glad i själen. Ja, men det här är fint. Och det första som händer är att datorn kan vara utsatt för risk. För det datorn finns är definitivt utsatt för risk. Det finns ju inget antivirusprogram på den här datorn då. Men det är okej. Okay för att... kopplar inte jag in den? Jo, det gjorde jag. Jo, den kom den. Den var lite långsam bara. Grejen är att... Windows Defender kom ju faktiskt till Windows XP senare som en nedladdningsbar variant. Okay. Men jag tror inte att det var för en Vista som det faktiskt var integrerat från början i operativsystemet. Mm. Och det här systemet håller jag extremt långt borta från en nätverkskabel, om man säger så. För att jag tror att det kommer att infekteras på ungefär 3 sekunder om jag stoppar in någonting i den. Så vi skiter i det helt enkelt. Även bakom våran brandvägg här. Ja, exakt. På den här tiden så var det väldigt mycket CSOF Sandra man körde. Dels för den tidens HV-info, kan man säga. Det var mycket diagnostik via det, men också prestandatest av processorn var det många som använde sig av. I alla fall privatpersoner, att man körde den här exempelvis och så fick man upp en poäng som sa någonting. Jävligt godtycklig, kan man säga. Mm. Och så fick man de här jättebra referens-CPU-erna också, som också var väldigt verklighetsförankrade. Och, just det. Ja, det är typ så här, om du jämför med en 8-CPU-lösning, man bara, men varför har vi inte massa konsument-CPU-er med i den här? Det är liksom, ja, det är intressant. Och sen fick man också lägre poäng om man rörde musen samtidigt som man... Så det var väldigt viktigt att man inte rörde någonting. Okay, för hela systemet nästan fryser upp när man kör det här testet. Oh, jäklar. Ja, så får vi ju... Vi får poäng, helt enkelt. I megaflops. Ja, megaflops. Det är en bra siffra. Ja. 3250 på Whetstones där. Just det. Ja. Vad betyder det? Någon i kommentarerna kan få hoppa in och förklara. Ja. Jag har glömt bort det. Jag visste det då. Jag höll på, men det var länge sedan jag ens
Ja. Gammal kunskap. Gammal kunskap, ja, precis. Den vill också aktivera Windows. Jag tänker inte försöka göra det för att... ja. Man kanske kan ringa in och göra det. Uff. Ja, fråga. Ja, jag vet inte. Ja, skippa det. Jag tänker vi skippar det. Men ja, vi kan ha det som referens. 3250 är, 3250. Det är vår baseline. Det är vår baseline. Ja, så prövar vi att börja vrida upp lite. Jag har inga jättehöga förväntningar på det här, kan jag säga på en gång. Det, 3250, ska vi skriva ner det? Ja, det kan vi göra, ska vi se. Du har ingen tidsenlig version av Norton eller något vi kan installera så att du vågar gå ut på Jag har tyvärr inte det. Våga gå ut på, ja precis. Med en 20 år gammal Norton-version, det vore fint. Ja, nej. Jag tror det finns så många säkerhets... Det här är visserligen Service Pack 2, men... alltså, jag vet inte om det gör saken så mycket bättre, om jag ska vara helt ärlig. Då ska vi se. Ja... Ja, vi kör väl helt enkelt. Det är 133 default. Ska vi börja på typ... Vi börjar på 150. Mm. Så arbetar vi oss därifrån helt enkelt. Så ser vi. Behöver inte börja leka med spänningen nu, tänkte jag. Jag vet inte om det kommer göra så stort. Alltså problemet med det här monokortet är, jag tror inte att vi kan låsa... Problemet om man ökar bussen är att man skulle behöva ha dividers på AGP-bussen och PCI-bussen. Okay. För att inte de ska hänga med när vi höjer bussen. Just det. För det kan liksom ge lite... dåliga konsekvenser. Mm. Det här monokortet saknar sådana dividers. Okay. Det var vanligare på lite mer påkostade monokort. Så vi kan springa på problem med sånt. Att grafikkortet ballar ur eller så det visar sig. Lagringen ballar ur. Alltså själva idébussen också är kopplad till. Okay. Så ja. Hela alltet går över. Ja, precis. Vi kommer i alla fall in i Windows. It's something. Ska se, undrar om jag kan komma åt den. Är det här som är fördelen när man har en... Nej. Jag har en mapp någonstans som är... Där är den drivet in. Kan man göra så här? Nej, den kan inte. Skitsamma, vi kör. Jag tror att det här borde ge oss 3 GHz. Om jag inte minns fel. Det borde vi kunna se. Du har ingen möjlighet att övervaka. Ja. Du kan inte få en schysst graf i realtid. Med... Nej. Nej. Så 3 GHz från 2,66. Det är väl ändå det är helt okej. Okay. För grejen är, på den här tiden så var det ju inte som så att du... Jag menar, nu för tiden om du köper en processor och överklockar den. Då får du inte, det är inte som att om du köper en, säg en 14600K och överklockar den så får du inte en 14700K. För att det är en kärnskillnad mellan de här. Men på den här tiden så fanns det ju en processorkärna. Och det enda som avgjorde om du var inom samma familj var ju klockfrekvensen. Just det. Ja. Men fråga, nu kanske jag låter helt dum i huvudet. Men base clock och boost clock och vidare. Nej du. Nej okej. Okay. Det var liksom nej. En frekvens. Alltså turbo nej. Det här var väldigt... Det kom senare. Var det med... ska vi tänka lite om det var med... hur sent var det? Undrar om det var med typ Core i7-920 eller om det var ett steg innan den till och med. Okay. De var väldigt basic hur de boostade och sådär. Det var typ så här 200 MHz. Alltså det var extremt liksom. Det var någonstans i det gränslandet. Så säg typ 28... 27-28 regionen där eller någonting i den stilen. Bara som referens för de som tittar. Jag... försökte överklocka för första gången ungefär Sandy Bridge. Ja. Lekte med det. Då var det roligt ju. Det var kul. Ja. Det var kul. Exakt. Sen uppgraderade jag mig till Ivy Bridge. Ja. Och fick sämre resultat. Så okej. Okay. Ja, ingen base clock, ingen boost clock utan what you see is what you get. Ja men precis. Okej. Okay. Mm. Men det har ju varit en lång historia av CPU som har varit ganska nedlåsta. Och sen har det kommit de här K-skusen som har varit upplåsta. Det har funnits specialversion, vissa Extreme Edition-processorer ur de här familjerna har varit upplåsta också. Okay. Mm. Så det har liksom funnits vissa modeller, men de har ju ingen råd att köpa ändå. Så. Nej, just det. 3657 läser jag det rätt. Det är ett litet hopp uppåt där ändå. Ja, men det är bra. Mm. How high can we go? Precis. Det är 3250 upp till 3657, det är väl ändå helt OK, så att säga. Vi prövar att dunka ett steg till. Får vi se om det går. 3,2 hade varit kul. Mm. För den var ganska dyr när den introducerades.
okay. ställt mot 2,66 ja, liksom. Ja. Så när man började komma upp till de här liksom. Vad snackar vi för prisskillnad? Alltså var det typ dubbla pengarna eller vad? Det blev ganska exponentiellt mot toppen vid lanseringstillfället i alla fall. Det var typ så här helt fånigt stor skillnad på vissa. Men det var alltså de modellerna som såldes med ja men typ 3,2. Ja. Var det liksom bättre bindade kretsar då som såldes som det eller var de annorlunda i tillverkningsprocessen? De var bättre bindade generellt okay. sett. I alla fall när de var inom samma kärnfamilj. Mm. Sen var det efter Northwood kom ju en kärna som heter Pressler. Okay. Prescott menar jag. Pressler kom efter. Och sen och den de krympte den men de pushade också klockfrekvenserna så pass mycket att ja, de blev väldigt varma. Den hade ju smeknamnet Presshot. Så ja. Comedy. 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 vi prövar 155, ja. Så ser vi var vi hamnar någonstans helt enkelt. Det är kul att vi faktiskt kan använda de här sakerna som är mest... Ja, men som har stått i hyllan liksom. Så här. Dekor. Ja, det är första Intel... kort. Det är inte ARC. Det är, nej. I740. I740? Ja. Vad snackar vi för årgång på den här då? 1998 tror jag. Ja, det är inte ett bra grafikkort. Har du Voodoo 1. Voodoo 1, ja. Det är stiligt. Ja, men det är ändå, hur ska man säga, oj, den kraschade. Bra! Mm. Det går snabbt att hitta gränsen i alla fall. Så jag prövar att backa ner den lite grann. Vad kallar du på 155? 155, ja. 150... Alltså alternativet är att vi drar upp spänningen lite. Ja. Till typ 1, vi säger 1,6. Vad defaultar på? 1,525. Ja. Vi gör sådär. Mm. Jag tror inte vi kommer komma jättehögt på den här faktiskt. Nej. Jag tror det är mycket beroende på moderkortet också. För jag har sett vissa andra som ändå får upp den en del. Men det har varit på mer kompetenta moderkortsmodeller. Mm. Liksom. Så det är 3,10 nu va? Mm. Dissar du svärmorskan av moderkort? Ja. Felsäkert läge. Ja. Windows kunde inte startas. Nej. Trist. Pigga anledningar. Precis. Något var inte stabilt. Jag ska säga så här, de är ju inte asmycket bättre på de här rutorna nu för tiden. Nej, det är de inte. Verkligen inte. Fixar en del saker. Eller vad säger man istället för Windows 11? Ska vi se om vi faktiskt... Ja, men... Nej. Nej, okej. Den klippte den. Inte längre. Vi får nog... Jag tror vi får backa lite. Jag tror inte vi kommer få ut så mycket mer av mer spänning faktiskt. Men ska du bolla spänningen på samma och backa lite? Alltså, det vi skulle kunna göra bara lite snabbt är ju att... se... Låt spänningen vara kvar. Nej, vi så här, en sista gång bara. Jag vill inte gå över 1,65 känner jag. Det är, inte för att jag bryr mig egentligen om den här CPU:n. Det borde det inte vara rost här alltså. Ja. Okej. Okay. Jag kommer inte gråta floder om den går sönder om man säger så. Så länge en inbyggd liksom när det kommer till spänning på de här plattformarna så är det väldigt take on bacon. Du får ta det. Men det kan. Okej. Okay. Det kan sluta dåligt. jag tror inte att det kommer göra det så här snabbt utan det kommer nog degraderas över tiden. Om vi inte börjar pusha 1,8 volt i den. Just det. Sådär. Men ja, vi får se. Jag tror inte att det är spänningen som är problemet utan det är någonting annat som strular helt enkelt. Så. Kom igen nu. Ja, det var en klassisk blåskärm. Mm. Vi får ta ner den. Jag tror det. Vi tar ner den. Kom längre den här gången. Ja. Mm. It's something. Vad sätter du på det då? 1,... Ska vi säga 152? 152? Ja. 153. 153. Känns bättre. Då tar vi ner spänningen också. 1,6. Ska vi köra 1,55 då? 1,55, okej. Jag tror inte att det är spänningen som fler. Jag tror det är bussen och de tillhörande bussarna som, som fuckar oss just nu. Tyvärr. Som ballar ur. Ja. Eftersom jag har så väldigt mycket valmöjligheter också. Så... Grafikkortet fick väldigt märkliga färger på skrivbordet. Ja, kan det ha jag fick 256 färger. PC Express-bussen höll jag på att säga, men det är det kan ha varit AGP-bussen där. Ja, AGP-bussen. Ja. Det kan det mycket väl ha varit. Men så vi får se. Nu då. Nu prövar vi one more time. Kom igen, Windows. Kom igen. Men ändå så här. Att ligga över 3 GHz på den är väl på sitt sätt trevligt. Alltså vi kommer inte slå några rekord här utan alla är mer om du ser. En av fina registret fick åtställas. Oj. Ja, okej. Okay. Allvarligt. Den är inte glad. Inte Nej. Glad. Nej. Det är fan ändå kul att det funkar med tanke på att hur många kondensatorer är det som är typ bruna? Hela den raden där är ju
är ju helt, helt pajski. Så det känns ju sådär. 3,06 alltså. Ja. Fin och rund siffra. Så vi får ut... Kom igen nu. Sen klarar det stresstestet. Kom igen nu. Ska vi köra lilla 7-sip också eller? Kan vi göra. Bara, ja. för att visa. Mm. Det är så kul för vi kör ju... 7-sip funkar ju på de här äldre operativsystemen. Mm. Vilket är väldigt roligt. Och benchmarken i 7-sip funkar också. Just det. Och vi är ganska vana vid att se ganska stora siffror när vi testar processorer. Ja, man får ofta typ dubbelkolla med variera. Ja, exakt. Bara hur många miljoner kilobyte... liksom, här är det inte riktigt så. 3733 va? Ja. Mm. Ja, men det är ett bra hopp. Det är bara där nu är. Så. Siffran blev högre. Ja, det är bra. Precis. Så från... från 3250 till 3733. Bra. Ja, nice. Ska vi se 7-sip då. Jag har för mig att när vi körde 7-sip förra gången så kom vi upp i typ... vad kom vi upp i då? 1250 kilobyte per sekund eller någonting tror jag det var, om jag inte minns fel. Ska se. Det är på svenska också. Prestandamått. Mm. Det är så jag mäter. Mycket trevligt. Nej, det här var inte stabilt för 5 år. Jag tror jag tar ner den till 150 igen. Gör det. Bara så får vi se hur det funkar med. Precis, ja. Här försöker vi visa hur mycket roligare det var överklocka förr i tiden. Det var... Så kommer vi ingenstans. Hysteriskt kul. Ja. Som sagt, hade vi haft det där AMD-moderkortet up and running, då hade det blivit andra bullar. Alltså. För vi får lösa det till svek 30. Ja, precis. Svek 30. Ja. Då är 5 år på det. Då ska jag funktionstesta allting innan också. Jag tror det kanske blir svårare med tiden också. Ja, jag tror också det. Mm. Alltså det var ju inte gratis att köpa de här grejerna, om man säger så. Mm. Jag tror moderkortet ändå blev ganska dyrt i slutändan. Jag kan inte säga... Exakt hur mycket. Nej, alltså det var inte så här att jag var tvungen att belåna mig själv för att köpa det. Men det var ju typ så här, wow. Det här var 50 000 kronor. Ja, nej. Precis. Men det roliga med CPU var att den var helt ny. Aldrig använd. Åh, oh, jävlar. Ja. Okej. Okay. Så det finns liksom... Tänk om det är den som är död då? Kanske. Jag tror inte det, för så som den beter sig. Jag moderkortet, även om man drar ut CPU så beter det sig på exakt samma sätt. Så. Okay. Jag satt och fnulade lite när du satt och svor över det. Men kan du inte kolla på post-LED-erna, vad det är som fallerar? Och så bara, nej, just det. Nej, det finns inga post. Det finns pip kan den göra, men den kommer inte så långt att den kan pipa liksom. Nej. Det är ingen sån här indikator-display med siffror så du kan se fel kod. Nej, det har den inte. Det fanns moderkort förut som via PC-speaking kunde prata med en. Den sa typ så här, power up self-test. Åh, jävlar. Ja, det är coolt faktiskt. Det är futuristic. Verkligen. Det här går jättelångsamt. Ska vi köra 10 vändor alltså? Nej, det ska vi inte. Det kommer att ta år och dag. Ja, det är 1270. Det är nog lite högre än vad vi fick senaste gången. För att som sagt, vi brukar ligga över millen på... Ja, jag tror det. Så är den alltså... Eller är det den vi brukar ligga över millen på decompression? Är det den som är högre än vad det är? Klart. Det brukar vara magnituder högre i alla fall, men det är också för att det här... Men det brukar vara ett par hundratusen. Ja, det är ett flertrådat program. Vi kör det på en tråd på en svingammal arkitektur. Ja. Det är gammalt helt enkelt. Just det. Den är minst några hundra gånger långsammare än det vi brukar få. Ja, 100%. Jag tänkte att vi skulle köra en snabb repa också. Grafikkortet går ju också att överklocka. Mm. På den här tiden så... var det väldigt vanligt att man överklockade direkt då via Nvidias kontrollpanel. Just för det fanns en dold inställning i den som man kunde aktivera då via ett registerhack kan man kalla för det, som kallades för Coolbits. Mm. Och när man då drog in det så aktiverades då den här undermenyn som inte fanns direkt från början, ska vi se. Avancerat. Väldigt avancerat. Den ser ut så här. Klockfrekvenser. Kan man välja manuell överklockning. Ah. Kan man också läsa hela det här. Man kan göra det. Man kan göra det, men det ska man inte göra. Och då kan man säga processorklockans frekvens och minnesklockans frekvens. Och då kan man då höja dem. Vad vågar vi skrämma upp den i då? 300? Ja, men det borde vi kunna göra. Vi kan väl göra så här. Vi gör en snabb referenstest på
ett av deltesterna i 3D Mark 2.1 tänkte jag. Och så tar vi frameraten på det och så reader vi upp lite. Så börjar vi där. De tar ju typ 25 år att köra de här gamla 3D Mark-versionerna för det är så många deltest. Nu för tiden så är det så få deltest i 3D Mark att det liksom inte... Det går inte så fort. Precis, ska clear alla så kör vi bara det bästa testet. Klick. Lobby. Lobby. Lobby bäst. Så 3D Mark 2001, det kraschade. Attans. Okej, nu gör vi så här. Ah. Vi går tillbaka till stock på CPU. Så vi kan och sen så... Jag har dem. Ja, alltså jag tror att det är någonting med bussen. Att vi inte kan låsa ner den som gör att det blir lall, så att säga. Men vi testar. Men det grafikkortet är nyare än den här, va? Ja, det här är från 2003. Just det. Ja. Så det är lite nyare, det är det. Tre, kan vi sätta den här på default. Vilken port ska den in i? Så. Den. Den är precis. Den? Ja, så den ska vara längre bak. Det finns nämligen en till liten, här ska egentligen sitta en liten platsbricka som blockerar den delen. För det fanns en specialvariant som heter typ AGP Pro eller någonting tror jag. Så den ska sitta sådär exakt. Så den där lilla nudgen går ner i porten. Det är jätteflummigt alltså. Wow. Ja. Så det är... Coolt. Ja, lite coolt faktiskt. Asus. Mm. De hade väldigt balla kartonger på den tiden. Samma logga. Ja. Och där är Gainward. Gainward. Nice. De höll på även då. De gjorde väldigt mycket röda grafikkort. Ja, det är läckert. Oh, det rött går det fortare. Ändå blått moderkort också ganska snyggt. Fräsigt. Väldigt fräsigt. Inte så fräsigt funktionsmässigt, men fräsigt. Nu ska vi se om vi kan få starta 3D Mark nu då. Jag har ju faktiskt kört igenom, jag testade att det funkar i 3D Mark innan. Så om det inte funkar nu, då har vi... Samma version eller? Ja, då har vi sabbat någonting. Windows hade ju en tendens att bli korrupt på den här tiden när man överklockade. Mm. För nu för tiden är det ju inte riktigt så. Eftersom man påverkar ju inte lagringsbussen på samma sätt nu som man gjorde då. Men vi testar och ser vad som händer. Om vi får köra det här lobbytestet. Mad Onion då, som blev Futuremark senare, de var ju väldigt tätt sammanknutna med Remedy, den finska spelutvecklaren. Så den här grafikkorten som används, det är ju då samma som till Max Payne, Max Effects. Det är därför det här ser ut som Max Payne, för det här är i princip Max Payne. Det är Max Payne-motorn. Och så har man då i princip bara rippat hela Matrix-lobbyscenen, mer eller mindre. Och det ser ut som Neo i Matrix från Wish. Ja, precis. Med Tors hammare runt halsen. We got Neo at home. Tors hammare runt halsen. Ja, men smittat honom. Jag vet, det är lite roligt. Det är ju spännande detalj. Ja. Hej! Jävlar. Ja, det här. Bullet time. Läckert. Och nu ska vi köra testet en gång till, fast i hög detalj. Jävlar. Snyggt alltså. Ja, jag gillar det här. Så det fattar i framtiden när spelen på riktigt ser ut så här. Ja, precis. Inte som en benchmark. Jag kommer ihåg första gången jag såg screenshots från första Max Payne. Alltså det var typ så här, jävlar alltså, hur? Men det är någonting med hur de har skinnat karaktärerna med liksom det här inskannade foto som gör att det blir, och även vapnen är väldigt, känns väldigt så här, för sin tid. Det är väldigt Okej, men jag tänkte precis fråga det, för att det ser ut som att det är inskannat och sen rappat. Ja, exakt. Det är väl i princip det de har gjort också. Liksom, och det enda är väl att det är ganska low poly på modellen, om man säger så. Just det, men annars så det ser ju ganska övertygande ut om man tänker tillbaka på den tiden. Liksom. Ja, så kollar du enskilda screenshots så absolut. Precis. Det är väl rörelse, illusionen faller isär lite, men det är ändå imponerande. Exakt. Ska vi se. 128,4. Och 86,2. Om ni undrar varför vi sitter och kisar så är det för att skärmen är en liten bit ifrån oss. 86,2. Ja, då så. Ska vi skicka upp han lite där, eller? Ja, det gör vi. Det här var innan boost-algoritmer och sådana här saker. Ja, det är skit behövs inte. Nej, skräp. Ska vara statiskt. Statiska klockfrekvenser. Så måste man hela tiden. Det här är ju väldigt frustrerande. Hur mycket tror du då? 300... 30. Så mycket? I don't know. Jag ägde aldrig 5600 kort, så jag har ingen aning om vad... Men jag tänker, om den är 270 MHz från början. Är det lite oversellers, tänker du?
Ja, alltså tänk, skickar vi upp den med 30, det är ju typ bara 10%, mer än 10%. Det är sant. 320. Okej, jag tänkte typ Safari slår 300. Jaha. Oh, gud. Mm. Den bestämmer sig för att fucka mig. Ska se. Ah, gör så där. Verkligen? Test view settings. Provar nya inställningar. Nu kör vi. Nu kör vi. Kom igen. Vad tror vi? Alltså jag vet inte. Det kan gå vilket håll som helst. Det funkar jag. Då. Ja, it's something. Bum, bum, bum. Alltså, håller förvånansvärt bra. Ja. Ändå imponerande. Alltså, när karaktärsmodellen rör sig så är det ändå relativt... Alltså, det är snyggt med hur reflektionerna i hans glasögon förflyttas. Faktiskt, liksom. Ja. Ganska övertygande. Alltså fysiken ändå är ganska okej i det här spelet. Mm. Det är ju Havoc i bakgrunden liksom. Det var ju ganska nytt på den här tiden med den typen av fysik. Vilket också gjorde det här spelet ganska häftigt på sitt sätt liksom. Så, ja, det, jag gillar Trader Mark 2001. Jag tycker att det är en trevlig version av Trader Mark. Ska man ha den nya GPS? Kolla reflektionerna liksom. Ja, men exakt. Det är fan. Vad fan behöver RT Reflections? Eller hur, när man har vad det här nu är. Ja. Åh, jävlar. Jag tänker screen space reflections, fanns det på den tiden? Alltså, det här är någon sån här planar reflections? Ja, ingen eller liksom... aning alltså. Man skulle ju vilja veta. Vi får gräva lite. Ja, får gräva lite i... När började SSR bli en grej? Det kanske är någon som har svaret på det. Ja. Till och med. Eller vad är det för typ av teknik för att göra de reflektionerna? Jag vet inte om vi skrev ner rätt siffra egentligen. Om det skulle vara egentligen 66,2 på average. Tyckte att framerate såg lite 133. Ja, precis. Precis, jag tror att det var, jag tror den här var 66,2 egentligen. Mm. Och den här var 133,1. Mm. Och då har vi 66,7. Oj, vilken boost! Mm. Vi tar upp den lite mer då. Mm. Bara för att se. 350? Nej, jag vet inte. Jo, vi kör. Okej. Vi måste hitta bristningsgränsen. Ja. Så. Det känns kanske som att vi är minnesbundna. Nej, men fan, jag hatar det här. Jag tar upp minnet lite också. Egentligen ska man ju börja med minnet liksom, och testa och se hur liksom, grafik bandbreds. Just det. För det var ganska vanligt på just de här lite äldre, speciellt de här lite billigare korten, att de var väldigt, väldigt minnesstarved. Okej. Men, ja. Men att det var för lite minne eller för långsamt? Eller för långsamt, långsamt. Mm. Väldigt, väldigt, för låg bandbredd liksom. Så det gjorde en väldigt stor skillnad att bara öka liksom, minnes... Mm. Hastigheten egentligen. Så nästa gång så pushar vi det här till the limits. Jag tänker nästa gång kanske vi bara tar och pushar minnet åt helvete och bara se om vi kan pusha fram lite sköna artefakter. Trycker på så allting ser ut som en gigahertz. En gigahertz, ja, precis. Mm. Jag är imponerad, alltså rökeffekterna och... Ja, ja, men jag digger det här. Det... Och det är fint. Partiklarna när liksom kulorna träffar väggarna. Precis. Ja, men verkligen. Det ser läckert ut. Tänk om de gjorde såna här spel nu för tiden. Det gör de. Ja. Men jag ser i och för sig fram att de ska göra en remake av Max Payne 1 och 2 nu. Just det. Som ska, och det blir ju Northlight-motorn då. Det är ju redaktionens jourhavande Remedy fanboy. Ja, precis. Men tänk så här, du kör... Max Payne 1, Northlight-motorn, path tracing aktiverat. Mm. Ja. Och liksom modeller som inte är uppbyggda av fem trianglar. Så blir det... Jag ska säga så här då, du får inte hänga mig för det, men jag har aldrig spelat Max Payne-spel. Nej, då får du chansen att göra den. Ja, ja. Du som är
redaktionens RT-tomte. Så. Ja, visst, ja, visst. Kommer köpa det inte för att jag vill spela det utan för att jag vill kolla på RT. Exakt. Det har inte hänt tidigare. Nej. 134,5 och 66,7. Mm, samma. Mm. Är det minnet då? Antingen det gäller. Nu kör vi. Helt enkelt. Så ska vi hitta muspekaren. Den är där. Nu pushar vi minnet hårt. RT-tomte. Jag får väl äga det epitetet då? Det tycker jag. Ja. 600. Ja. Det är jämnt och fint. Det kommer ju krascha hårt alltså. Nej. Tror du inte? Jag snackar om. Oh, jävlar! Jo då, det gjorde det. Det gjorde det. Var det musen? Norsk Reese. Ja, okej. Okay. 600 kanske var lite optimistiskt. Lite optimistiskt. Men 500? Ja, 500 kan funka. Vi prövar 500 som en sista. Och sen, det var fint ändå. Ja, jag gillar ändå den hård kraschen. Liksom. Ah, ja. Det, verkar, det här skulle du inte göra. Jävlar. Jag hoppas den inte applyar det här på startup nu. Det vore ju trist. Det vore lite vad fan gör man då? Du kan väl gå in i felsäkert läge, tänker jag. Okej. Just det, återställa drivaren. Jag tror inte att den applicerar överklockning på startup, men I don't know. Ja, men att den gör väl inte det by default? Jag tror inte, jag tror du måste bocka i det. Mm. Så jag tror att det är lugnt. Ja, jag vet. Story of my life. Fan, jag älskar Windows. Ja, du, det var fel. Ja, är det så? Really? Oh. Are you sure about that? Vad satte du graffproppen i då? Körde 330 på den då, eller? Ja. Då var det 340 kanske var bra. Och den här körde vi 500, kör vi, eller? 500 känns 500. Lågt och tryggt. Lågt och tryggt? We'll see about that. Ja. Uff, kom igen. Kom igen, lilla grafikkortet. Ja, men du ser. Kör det här som sista då. Så. Skärmen har inte farit in i pandemoniumen. Nej, precis. Vi får se om när det blir en 3D-last. Det är verkligen det som är. Kan det bli såna här fina fyrkanter? Ja, de här roliga fyrkanterna. Och speciellt det här lite mer psykedeliska färger och sånt där. Det tycker jag är kul. Så länge sedan jag såg det. Alltså ja, men man gör inte det längre på samma sätt, tycker jag. Ja. På den tiden så var det väldigt. Jag höll på väldigt mycket med 3D Mark 2000. Och då var det väldigt mycket att pusha minnet liksom, tills man verkligen fick de här vidriga artefakterna. Liksom. Men jag vet, man kunde få det alltså ända. Fast kan det vara det? Ja, men i ett tidigare liv när jag jobbade, när vi felsökte grejer åt kunder och så vidare. Ja. Om du kommer ihåg de här Asus Ares 2. Ja, absolut. Det fanns ju en del sådana med minnesfel. Ja, det och då fick du ju ruska artefakter. Ja, så kunde du se liksom så här riktigt. Då körde du Tomb Raider 2013. Ja. Och spelade den benchmarken, så drog du på det här Tress FX. Ja, just det, precis. Hårgrejen. Och då kunde du få ordentliga artefakter så med liksom ljusgrejer bara, eller liksom. Håret var typ bara fladdra. Alltså det blev så här, betedde sig skitmärkligt. Ja. Men just att du kunde få typ fyrkanter som liksom så här av hela skärmen. Ja, det är många av de Ares-korten som har defekta, ska det sägas. Det alltså. Mm. Så att man hade pushat dem lite. Lite. Ja, jag vet inte vad det var med dem. Jag tror 2 eller 3 stycken. Det fanns ju inte skitmånga i Sverige. Nej. Men jag tror jag hade hanterat i alla fall typ 2 som hade defekta. Ja. Jag tror vi hade 3 totalt som hade defekta. Alltså det är ganska många om man tänker på hur få det fanns. Precis. Det hette den Mars fast också, eller hur? Precis, Mars och Ares. Ja. Som också var sån här, hej, kom och hjälp mig. Kul detalj. Det är ju Ares är ju krigsguden i grekisk mytologi. Mars är ju romarnas namn på samma gud. Just det. Så de hade tema. De hade tema. Ja. Coolt. Jag tyckte det var coolt. Det var coolt. Det var coolt. Nu ska vi se då. Kom igen nu, Ica Basic. Jag tror att vi ligger högre i alla fall. För jag tyckte ändå att det såg så ut på den första. 142,9. Ja, det är ett rejält. Ja, det var ju minnet där, skulle jag säga. Står det 69,7? 69,7. Ja, men det är ju uppåt. Precis. Så det känns. Vågar vi pusha minnet? Vi prövar. 550? Eller? Ja. 25? Vi kör 550 och det får bli sista runnen helt enkelt. Och funkar inte då så anser vi att vi har slagit rekord i överklockning på det här grafikkortet. Det har vi inte, men vi har slagit rekord idag. Årsrekord.
kanske. Ja. Nej, kanske inte ens det faktiskt. Jag slog i rekord idag på redaktionen med det här grafikkortet. Precis. 5-5. Det här är ändå, nu pushar vi verkligen minnet här till... Vi kan köra ett golden sample för minnet. Precis. Eller någonting. Okej, vad är din gissning? Kommer det här funka eller inte? Ja. Jag tror inte det kommer funka. Så, då har vi... jag väljer glädjen. Du väljer glädje istället för... Du ser. Shit, okej. Okay. Han ska ta sig igenom också. Ja, det är sant. Han ska ta sig igenom. Jaja, det... Hittills, bra start. Bra start. Kom igen nu. Det är ändå nice. Han ser så jävla lack ut. Jag är så jävla arg. Skitarg. Se hur många procent är vi upp här egentligen. CPU:n var ju inte stabil visserligen, men skitsamma. Men poäng fick vi. Det är väl poängen som räknas, inte om den är stabil, eller hur? Men så är det. 15% upp på CPU-prestanda. Allt helt okej. Okay. Mm. Och än så länge då på GPU. Och så ligger vi på... dryga 11. Ja, men det är inte det är också helt okej, okay, liksom. Ja. Får vi se om vi får rekordsiffran nu då, som vi bor. Personbästa. Ja, exakt. Vi får bygga en... vi kan ju kolla med Elmar om han kan bygga en pott åt oss. Ja, det kan man säkert göra. Han löser det. Mm. Får hucka upp oss med det om vi åker till Taiwan nästa år. Precis. Vi ska bli världsmästare i överklockning av den här specifika modellen. Vi har snöat in oss väldigt mycket på det här. Ja. 143,3 va? Ja. Det är lite upp, men... Inte jättemycket. Och 69,2. Är inte det lägre? Jo. Jo. Så den tycker vi lägger på. Ja, vi närmade oss 12% kan vi säga på GPUn och runt 15% då på CPUn. Det är inte fysiskt. Det är helt okej för att vara med de förutsättningar vi hade, vilket var årtiondets sämsta eller millenniets sämsta moderkort. Inte den bästa CPUn för ändamålet. Grafikkortet svarade ändå helt okej, skulle jag säga. Absolut. Och överhuvudtaget bara kul att testa lite grann. Det skulle också vara kul att höra från er där hemma vad ni för roliga överklockningshistorier. Det finns säkert många som satt på några av de här riktiga roliga CPU:erna, typ Celeron 300, många olika Durum-varianter som man kunde överklocka väldigt mycket. Så ni kan väl bara dyka in i kommentarstråden och dunka in era personbästa. Ni kanske har sparat dem fortfarande i något dokument någonstans. Ja, men det skulle inte förvåna. Jag vet att det finns något. Har du gjort det? Nej, det har jag inte. De fanns kvar i den här Orb-databasen i 3D-mark. Men jag tror att de har wipat många av de gamla tyvärr. Vilket är lite synd. Men med det sagt, jag får försöka hitta ett annat moderkort så kanske vi kan återvända till den plattformen. Det vore jäkligt kul. Det vore kul. Det vore kul att testa. Så, men i alla fall, grattis Veklockers. Hoppas det blir 25 roliga år till.